Välkommen till Bibelfrågan, det programmet med dina och andras frågor och med svaret naturligtvis ifrån Bibeln. Vi sänder från Radio Adventkyrkan och jag som svarar på frågor idag, det är Hans Gille. Den första frågan skulle jag kanske säga är lite fundersam, eller hur nu ska uttrycka det. Frågan är i alla fall så här. Det talas ibland om prövningar och ibland om frestelser. Är det någon skillnad på en prövning och en frestelse? Och hur skiljer de sig åt i så fall? Ja, jag kan säga att du inte är ensam om att undra över den saken. Det är jag faktiskt helt säker på. För en av dessa är den du lyssnar till just nu. I vanligt tal gör vi inte alltid en större skillnad när vi använder det ena eller det andra ordet. Så nu kan det bli lite förvirrat. Men låt oss först se vad vi får ut av några bibeltexter. Aposteln Jakob börjar med en positiv attityd till prövningarna. Vi hittar det i Jakob 1, 2 och 3. Räknade som den största glädje, mina bröder, när ni råkar ut för alla slags prövningar. Ni vet ju att när er prov sätts på prov, så gör prövningen er uthålliga. Så han ser att prövningar på något sätt kan fördjupa vår tro. Han fortsätter i vers 12. Salig är den som håller ut i prövningen, ty när han har bestått sitt prov ska han få livets krona som Gud har lovat dem som älskar honom. Tanken här, den är ju återigen att den som går igenom svårigheter i livet och tar sig igenom de här prövningarna med tron i behåll, och han har på något sätt vunnit någonting stort på vägen. Den, å andra sidan, som hela tiden flyr från problemen, kommer istället att förlora så mycket mer. Men vi kommer strax tillbaka till Jakobs brev. Men först en text ifrån Andra Mosebok 16:4. Det handlar nu om Israels ökenvandring. Och den har just börjat. Och som ni kanske kommer ihåg så ropade folk först efter vatten. Och när de hade fått dricka så ropade de efter mat. Och så läser vi i 16 kapitlet, vers 4. Då sa Herren till Mose: se, jag ska låta det regna bröd från himlen åt er. Folket ska gå ut och samla så mycket de behöver för varje dag. Och så kommer det. Så ska jag pröva dem om de vill vandra efter min lag eller inte. Så här är ett exempel på hur Gud prövar också. Men hur prövar Gud här? Ja, det står att han ger dem en gåva. Han ger dem det här mannat i öknen. Och så säger han att han sen ska se hur folket reagerar på den. Tydligen är också gåvor till lärdom för oss. Så här var det. På fredagen skulle man samla in dubbel portion av mat på marken. För på sabbatsdagen skulle det inte komma något alls. Och här ser vi hur fort man kommer in i ett särskilt mönster som man börjar faktiskt att ta för givet. En del hade nu sett mannat komma fram på marken varje morgon. Och de började ta för givet att det här var någonting naturligt som skulle ske varje dag. Men Gud ville lära dem att vad han hade sagt verkligen gällde. Så på sabbaten, vilodagen, som de fått redan vid världens skapelse, ja, då fanns det ingen mat att samla upp för dem. En del gick ut för att leta i alla fall. Så
På det här viset ser vi hur Gud kan pröva oss också genom goda gåvor. Och då kommer jag att tänka på Johannes 3:16, den kanske mest kända texten i hela Bibeln. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Frälsningen i Jesus, det är väl en fantastisk gåva. Och det är ändå en sån gåva som vi antingen kan ta emot eller förkasta. Och därför så läser vi i vers 17. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Den som tror på honom blir inte dömd. Men den som inte tror är redan dömd. Eftersom han inte tror på Guds enfödde sons namn. Så gåvorna vi får, ja, de kan faktiskt bli till prövning för oss. På vilket sätt vi kommer att använda dem. Och likadant så kan vi också se att prövningar, det kan vara svåra saker som möter oss i livet. Så det kan vara både och. Nu ska vi gå tillbaka till Jakobs brev, det första kapitlet och vers 14, så fortsätter Jakob på sitt tema. Och så står det så här, ingen som frestas ska säga, det är Gud som frestar mig. Ty Gud frestas inte av det onda och frestar inte heller någon. Var och en som frestas dras och lockas av sitt eget begär. När så begäret har blivit havande föder det synd, och när synden är fullmogen föder den död. Bedra inte er själva, mina älskade bröder. Allt det goda vi får och varje fullkomlig gåva är från ovan och kommer ner från ljusens fader, hos vilken ingen förändring sker och ingen växling mellan ljus och mörker. Jakob poängterar här att allt det goda, det kommer faktiskt från Gud. Och allt det onda har då alltså sitt ursprung hos just den onde. Alltså även svårigheterna i livet. Nå, vad gäller frestelserna så ser han den som något som kommer inifrån oss själva. Och det kan vi ju tänka är rätt så intressant. Jag har ibland tänkt mig så här. Alla människor möter problem och svårigheter. Sjukdom och lidande, besvikelser och så vidare. Och hur vi än försöker försäkra oss mot dåliga överraskningar i livet, så blir vi alla drabbade på ett eller annat sätt. Egentligen så är det min egen reaktion på det som händer som just gör skillnaden. Och jag har sett ibland hur två personer kan gå igenom väldigt likartade förluster i livet. Ni vet, ett barn som gått bort, en olyckshändelse vi varit med om med svåra följder och så vidare. Ja, hur reagerar jag själv i den situationen? Det är frågan. Jag kan lägga skulden på Gud, jag kan bli bitter, jag kan till sist lämna min tro på en god Gud. Och det är väl det som också är frestelsen. För det är ju inte det onda i sig som jag har gått igenom som är frestelsen, utan just min reaktion på det. Frestelsen är inte det yttre, utan min inre kamp. De flesta som går igenom en stor sorg i livet går också igenom en process, en resa. Som troende gör vi ofta som jobb, som det står om i Bibeln, som även ifrågasatte Gud själv och hans handlande.
frestelsen kommer. Men att trots allt, trots frestelserna, stå fast vid sin tro på Gud, det är det som för oss vidare. Jag tänker på när Jesus gick ensam ut i öknen efter sitt dop, så kom den onde och ville få honom på fall. Vi läser om det i Matteus 4:1. Och då står det i Bibel 2000 att han skulle sättas på prov. Medan folkbibeln säger i samma vers att han skulle frestas. Så vi kan konstatera att det här grekiska ordet som har översatts på svenska då till, har översatts på olika sätt beroende på sammanhanget. Eller är de så lika? Ett annat är till exempel fariserna, står det, ville snärja Jesus, Matteus 16:1. Medan Bibel 2000 säger, ville sätta honom på prov. Och ni kommer ihåg hur det står i Herrens bön i 1917 års, så står det, inled oss inte i frestelse. Och i Bibel 2000, och utsätt oss inte för prövning. Och i folkbibeln, och för oss inte in i frestelse. Så vi kan också konstatera att språkmässigt i Bibeln är det ingen större skillnad på frestelse och prövning. Ja, tänker du, kunde jag inte sagt det från början? Jo, men livets prövningar och frestelser, det är ju någonting som är så påtagligt i våra liv att det är bra att tänka igenom ibland. Och kanske vi behöver sjunga med i den gamla sången, prövningar vi möta få som vi ofta ej förstå. Så till sist en fråga som vi varit inne på tidigare i våra program. Frågeställaren säger, sedan jag var barn har jag funderat på vad nåden är för något. Låt oss ändå komma tillbaka till något av det viktigaste för mig personligen i den kristna tron. Och Paulus talar väldigt mycket om nåden. Ta Efesierna 2:8. Ty av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva, Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Ty hans verk är vi skapade Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett så att vi ska vandra i dem. Varför var det så viktigt? Ja, Paulus visste med sig att han inte hade något själv att skryta med. Han hade till och med förföljt de troende. Det här förstår vi bäst när vi i vår svaghet och nöd i bön vänder oss till Jesus, han som hela nåden bygger på. Jag är som en dödsdömd som får beskedet benådad. Och det kan du också få uppleva, bönens väg i tro på Jesus. Ja, med den uppmaningen så säger vi Gud välsigne dig, och på återhörande från Bibelfrågan som sänds från Radio Adventkyrkan. Och som vanligt så kan du naturligtvis också ringa hit till Radio Adventkyrkan, och det gör du på nummer 031 711 1199. Och är det en telefonsvarare som slår på, så lämna ditt meddelande och framförallt en bibelfråga. Och som vanligt så är du ju hjärtligt välkommen att komma hit på våra gudstjänster. De har vi lördagar klockan 11.30. Och du finner oss i Adventkyrkan på Norra Allégatan 6 nära Järntorget. Jag heter Hans Gille och producent är Anne-Maj Sandström.